Det blev vinst för Rögle igår när Tingsryd var på besök i Lindab Arena, men det var en seger som satt hårt inne. Efter en mållös första period tog gästerna ledningen i andra genom Dustin Johnner, men Rögle kvitterade genom Victor Lindgren med bara 30 sekunder kvar av perioden. Och hade det inte varit för duktiga Joel Gistedt i Röglekassen och en glödhet juniorkedja i form av August Karlsson, Daniel Syvander och Alexander Lindqvist Hansen hade det kunnat sluta illa för hemmalaget. Men efter full tid stod det 3-3 och matchen fick avgöras på straffar. Där visade sig hemmalaget vara starkast och resultatet slutade 4-3 till Rögle efter att Alexander Bergström satt den avgörande straffen.